Kalla hörselvärn. Det är den 4 oktober 2023. Platsen är en tunnel 50 meter under Mälaren, mellan öarna Lovö och Kungshatt. Berget är laddat för det allra sista genomslaget som ska binda ihop den norra och södra tunnelsträckningen. Nu lämnar vi en fas bakom oss. 6,5 år har vi hållit på med bergdrift. Nu kommer vi in i nästa del och det stora är ju att vi kommer ha öppen tunnel, så vi kommer göra mycket lättare med logistik och liknande. Varje enskild salva spränger i snitt mellan 5 och 6 meter tunnel och det kan ta ett helt år att spränga sig igenom en kilometer. Då smäller om 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 4! E4 Förbifart Stockholms huvudtunnlar är utsprängda. Ett delmål har uppnåtts och sammanlagt har 6 mil tunnlar eller 6,9 miljoner kubikmeter berg eller bergmassor motsvarande 12 fulla Globen grävts eller sprängts bort. Den nya sträckningen av E4 kommer att avlasta trafiken genom centrala Stockholm via 6 nya trafikplatser och till exempel göra det möjligt att färdas mellan Häggvik i norr och Kungens Kurva i söder på bara en kvart. Hej, Jasmin här. Hur kan man överhuvudtaget bygga en motorvägtunnel under Mälaren? Och kommer man att våga åka där? Egentligen, det är inga konstigheter att vi bygger tunnlar under vatten. Vi bygger tunnlar under vatten hela tiden. Det är berggeologi och bergkvalitet som gör hur vi bygger tunnel. Men just under Mälaren har vi haft speciella geologiska förutsättningar. Till exempel vi behövde injektera, det vill säga göra tätt i våra tunnlar. Vatteninläckage tätas via så kallad injektering. Man borrar djupa hål som sedan fylls med cement. På så vis fylls sprickor och håligheter. På vissa ställen under Mälaren har man passerat en regional svaghetszon och varit tvungen att förstärka berget ytterligare med så kallad rörspiling. Den metoden vi har valt nu för att driva igenom det här har ju varit en väldigt försiktig metod av bergdrivning. Det går med den här rörspilingen som en förförstärkning. Vi går alltså med den framför oss och borrar in den i berget. Här runt om hela tunneln, ända ner i väggarna, 15 meter framför oss, driver försiktigt ut i området. Så vi har byggt en metalltunnel i förväg framför oss. Och det har vi tagit oss igenom den här zonen då. Sen om man ska våga, absolut, man ska våga åka i våra tunnlar oavsett var vi befinner oss, om vi befinner oss under vatten eller någon annanstans. Vi har byggt 2 separata tunnelrör, en per tunneltrafikriktning och vi har utrymningsvägar var 100 meter i huvudtunnel och var 150 meter i våra ramper. Varje utrymningsväg har sitt eget namn och sitt eget nummer. Om det skulle hända någonting i den där norrgående tunneln, vi kan evakuera folk till den andra och räddningstjänst kan ta sig via den tunnel som är säker till den tunnel som har en händelse. Alla utrymningsvägar är utrustade med telefoner. Det finns brandvatten, det vill säga vatten som räddningstjänsten skulle använda för att släcka en eventuell brand i tunnel. För att svara på din fråga, ja, absolut. Det kommer att bli helt säkert att åka i våra tunnlar. Hej, jag heter Mattias och åker förbi Häggvik varje dag. Men det ser helt klart ut. Jag har hört att det ska stå så här i 7 år till. Eller ska ni släppa på en delsträcka innan? Ja, men hej Mattias. Det stämmer. Det är väldigt klart i Häggvik och arbetet har gått väldigt bra. Nu fokuserar vi på att gå in i tunnlarna och fortsätta med våra tekniska installationer. Vi ska installera sprinkleranläggning, kameror så att vi kan övervaka och styra trafiken och ett ganska omfattande ventilationssystem. De här arbetena kommer pågå i många år och sen har vi ett antal år där vi behöver testa hela anläggningen och se till att allting fungerar så att tunneln är trygg och säker att färdas i. Om vi ska öppna en sträcka i förtyg så är det sträckan från Hjulsta där vi korsar E18 hit upp till Häggvik
Och vi utreder fortfarande möjligheten till att kunna göra det, men vi behöver se att vi kan ta emot den trafiken på det omkringliggande vägnätet och att vi får den nytta som vi faktiskt vill ha. Hej, Rille Hante. Jag undrar helt enkelt, kommer ni bli klara i tid? Hej Rille, vet du vad? Det här är faktiskt den vanligaste frågan som vi får. Och med det vi känner till idag, då kommer vi vara klara 2030. När hela E4 Förbifart Stockholm står färdig 2030 kommer det att bli en av världens längsta motorvägstunnlar och en viktig pusselbit för att skapa en tillgänglig Stockholmsregion. Dagens hårt trafikerade leder kring innerstaden kommer att avlastas och för dig som trafikant innebär det en enklare och snabbare resa oavsett om du väljer att åka bil eller kollektivt.